I den här uppgiften så ska jag ordna de här fyra volymerna i storleksordning och jag ska börja med den minsta volymen. Och för att jämföra de här volymerna åt så måste jag omvandla de här volymerna så att jag har samma enhet. Och enklast är att omvandla de här tre enheterna så att de har samma enhet som den första. Alltså jag skriver om enheterna till liter. Så därför behöver jag inte göra någonting med första volymen här. Den andra volymen, då vet jag det att 1000 liter, det är en kubikmeter. Så 0,45 kubikmeter måste vara 0,45 multiplicerat med 1000, det vill säga 450 liter. Så jag skriver här under bara 450 liter. Sedan då en kubikdecimeter, det är detsamma som en liter. Så 560 kubikdecimeter är detsamma som 560 liter. Sedan har jag den sista volymen här. Och där är det så att 1000 milliliter är detsamma som en liter. Så 500 000 milliliter är detsamma som 500 liter. Och då kan jag jämföra de här fyra volymerna med varandra. Och den minsta volymen är då 450 liter, och det vill säga 0,45 kubikmeter. Så jag börjar med den. 0,45 meter 3. Sen tittar jag vilken är näst minst, och det är 500 000 milliliter. Så då får jag 500 000. Milliliter som nummer 2. Sedan har jag 560 kubikdecimeter. 560 decimeter 3. Och slutligen 600 liter. Så här har jag storleksordningen från minst till störst. Så.